Okej, 13.45 eller 12.46 i matte 2C. Men i matte 2B så 13.45. Linjerna i koordinatsystem är inbördes parallella, historier. Ange en ekvation för var och en av linjerna i A, B och C. Ange ekvationen för en linje som är vinkelrät mot linjerna i figuren och går igenom Origo. Så om ni tittar på den här nu då, den här gula. Den här gula, jag ska använda en annan färg så att ni ser. Den här gula har den punkten. Och sen går man ett steg till höger och går ner ett steg, två steg. Alltså ett steg till höger, två steg neråt. Så det måste vara negativ 2 RK-värde. Och det skulle samma till alla. Men här går igenom Origo. Och den här går igenom negativ 2. Så om man skriver alla dessa då. Den gula skriver jag med grön. Så om man tittar på den här då. Y är lika med negativ 2x plus 5. Där går igenom där femman där. Och den blåa, här blåa, skriver här. Y är lika med negativ. Det är exakt samma allihopa. De är parallella. Negativ 2ek-värde. Och det ska vara negativ 2x. Och den röda, eller rosa snarare sagt, skriver jag här. Y är lika med. Den går igenom negativ 2. Så det måste vara negativ 2x. Jag ska ta bort den här. Ta bort den här så att det blir inte så mycket. Minus 2. Så, då har vi de tre nu då. A, B och C. Och då har vi svarat den här frågan. Och sen vi har B också. Ange ekvationen för en linje som är vinkelrätt mot linjerna i figuren och går igenom origo. Kom ni ihåg, jag ska använda kanske ett svart här, att det första K, den tänker vi att det är den som vi har här. Alltså det här är vårt K1. Det är exakt samma till alla. Där också. Så ser vi att multiplicerar med det nästa K, det måste vara negativ 1. Så har vi negativ 2, multiplicerar med K2, är lika med negativ 1. Och den dividerar med negativ 2, negativ 2. Så vi har, som är vinkelrätt, är K2, är lika med en halv. Och det skulle gå igenom Origo. Det skulle gå igenom den här punkten. Där, om ni ser. Det skulle gå igenom det. Det betyder att m på den är 0. Så, för b, frågan är då, här är svaret. Y är lika med en halv x. Vill ni svara på 0,5x, det är också okej. Så det går upp ett halvsteg varje. Två steg till höger, heter det.